Välkomna till min kanal här på YouTube. Jag fattar inte, ska dö. Idag ska vi vara på ett spelhus i Liseberg här. Det ska bli jätteroligt, så att vi börjar. Hejdå. Vi tog en bild. Alltså vi måste ligga så här. Tjej, nu kör vi! Titta då! Det är okej, jag fattar inte! Åh! Jag fick en kakbil! Jag fick en kakbil! Fan! Nu ska vi köra här! Nu! Jag fattar! Skynda nu! Kör! Det blir jätteroligt! Men det finns gaspedaler och skit. Det finns... Nej! Jag vet inte vilket som är gaspedal. Vart är du? Är du där? Här är jag. Kör! Är du Mario? Jag är Pac-Man. Jag är först! Jag med! Nej, de körde före mig! Donkey Kong körde före mig! Kör! Åh, herregud! Jag kan köra! Ha!
Jag blir dubbel 360. Nia kom jag. Ja, men jag har inget batteri kvar så tyvärr så kan jag inte spela mera. Hejdå!